bra från? Ja, det beror på att bordet här, men sen ska vi väl till Rosenström. Tobbe, öppen röven på. Öppna röven. Men du, vad är det för bögbyxor med dragkedja? Ja. Det var det fjolligaste jag sett. Ja. Jag har också en sån där, det är så jävla sämst. Men det var säkert billigt. Det var sagt, är det här modernt? Nej, det tror jag fan inte. Men vad fan, hur får du upp den där då? Ja, men jag har ju aldrig gjort det och Simon har stängt den. Så här skor. Nej, jag vet inte, jag får inte upp den. Jag vet inte fan. Ja, jag har hårstäng. Men du drog igen en ännu mer. Ja, jag gjorde det. Du får inte ens ingenting.